Åh, vad det är skönt med snälla och vänliga människor. Bara synd att det är så ont om dem. Jag tycker att vi själva skulle kunna vara lite snälla och vänligare och generösa mot varandra, va? Ja, men ta hand om varandra, var som en enda stor familj. Visserligen har vi en regering som tar hand om våra bekymmer, och har vi inga som skaffar en oss, alltså. Men annars, tänk om vi kunde vara som en enda stor familj, va? En enda stor härlig familj på det här lilla jordklotet. Men det är ju inte så stort, nu skulle vi kunna ta hand om oss i alla fall, va? Ja, men varför ska det vara sån diskriminering och nedvärdering av folk som ser lite annorlunda ut eller födda i ett annat land? Jag tycker gott vi skulle kunna vara som en enda stor familj och verkligen ta hand om varandra på något sätt. Alltså. Jag blir alldeles förtydlig när jag ser hur de behandlar med stackars negerna i Amerika. Jag tycker där kan vi själva vara lite generösare och lite vänligare på något sätt. Alltså. Vi kan umgås med lite grann. Det behöver inte bli någon vana. Någon gång om året kanske. Ja. Jag träffade själv en sån här svartling om dagen. Jag tog en i hand och hälsade på honom precis som han var en av oss. Inte svärtar de inte. Ja. Jag tycker gott vi kan försöka och vara lite vänligare mot varandra på något sätt. Alltså, tänk om alla kunde vara som vi här i Europa. Va? Västeuropa menar du förstås. Själv har lite svårt kanske för araberna. De har lite svårt för sig själva också för alldeles. Så. Så jag säger, så bevara mig väl, som Tutankhamon sa när hon skulle balsamera honom. Ja. Och det ligger någonting i det faktiskt, att vi ska försöka att vara rädda om varandra och vara rädda om oss själva och ta hand om varandra. Och hushållskassan måste vi också ta vara på och vara rädda om. För den familjen jag menar får inte ha dåliga affärer. Det finns ingen värld att umgås med folk som har dåliga affärer och ont om pengar, va? Och där kan vi faktiskt skippa England med en gång, tycker jag. Va? Med sina pajer och kolsäckar och allting. Och spanjorna ska vi bara inte tala om, va? De lever ju uteslutande på våra resechecker och har gjort i åratal. Vi ska inte behöva slänga ut miljontals utav devalverade kronor bara för att få lite sol. Va? Lite skiten sol. Vi har sol så klar oss själva. De här solarierna står som spön i backen. Nej, jag tycker så håll oss till Skandinavien. Tänk om alla kunde vara som vi här i Skandinavien. Vi är som en enda stor familj. En enda stor familj. Ja. Ja, tycker om varandra faktiskt. Ja, danskarna tycker inte om oss. Vi behöver tycka om dem heller för alla. Och norrmän ska vi bara inte tala om. Va? Nej, de är den stora korken de här. Jag kan inte glömma unionskrisen 1905. Och i Finland borde bara mongoler, så inte mycket att tala om. Alltså. Men alla vi här i Sverige, va? Detta gudabenåda av långa, långa land. Tänk om alla kunde vara som vi är. Va? Vi älskar ju varandra och uppskattar varandra. Och efter förtjänst kan man säga också. Ja, utom skåningar, smålingar och norrlänningar. Det är ju släkt för sig det. Men alla vi andra, va? Alla vi här i Stockholm. Tänk om alla kunde vara som vi är, som en enda stor familj, va? Här på Djurgården till exempel. Eller på konstnärer ytterligare, tänk om bara om alla kunde vara som vi här på cirkuskväll, va? Vi är som en enda stor familj, va? När jag sa Djurgården förut så menade jag kungliga Djurgården. Och då kan man också tänka på, tänk om bara om alla kunde vara som vår vackra drottning och vår unge kung. Och jag själv, va? Förresten, vad fan ska vi ha monarkin till?